Välkomna tillbaka till Crusader Kings 2 med mig, Basse, ifrån Öppet husgruppen. När vi slutade senast så höll Norge på att få ett lite intern uppror här. Det är ett inbördeskrig för att sänka Crown Authority. Och just nu så är ganska jämnt. Rebellerna har ett litet försprång. Min kung här, King Ridcully, fortfarande barnlös. Ingen arvinge. Ja, han har ju en arvinge, hans bror. Har nu så pass mycket militärmakt att han skulle kunna göra någonting åt det här. Men som ni ser så är det ganska mycket trupp i omlopp här. Så min plan är egentligen att vänta ut det här så att de slår ihjäl varandra. För att sen kanske kunna sätta press och försöka snå med viken som jag har ett claim på. Annars så är det bra med pengar. Det kommer in rätt mycket varje månad. Bra prestige. Inte så mycket piety. The main size är på precis på limiten. Men det löser sig. Jag kan ge bort ett baronskap här ifall det skulle vara så att jag tar viken. Som ju sen kommer då så för att tillhöra ett Västergötland som jag har. Vi kan ta en lite snabb titt bara runt om i världen också. Se här. HRE, Holy Roman Empire, har expanderat. Stort, starkt. Frankrike är en spillra och delat i Aquitaine, Frankrike. Och så har även då imperiet här tagit en del. England har inte hänt så mycket. Wales har inte, ja, har inte enats ännu. På gång kanske. Skottland har inte gjort så mycket, men lite så här på Irland. Men Castile är ganska dominanta här. Det bysantinska imperiet, östromerska imperiet, vad man nu vill kalla det för. Byzantium, Pax Vobiscum, vad fan vet jag. Har inte hänt så mycket heller. De har gjort lite inbrytningar norrut här mot Kroatien. Och här är det som vanligt lite lapptäcken av kaner och annat. Vi har väl aldrig kollat riktigt på Indien, men så här ser Indien ut i alla fall. Så färggrant och fint har ni ju sett. Det är så att man blir riktigt röd till tårar, för det gör ont att titta på så mycket färger samtidigt. I alla fall, skit i det, nu kör vi. Vi ska se hur det här kriget går för dem. Jag ska kolla lite vad mitt council. Det var ett tag sedan jag spelade det här nu, ska jag säga. Varför gillar ni inte mig? Increased crown authority. Ah, till low. Ja, ja. Jag förstår, jag förstår. Åh! Men, jaha, han har seduction, ja. A daughter was born. A bastard. Rikissa. Ja, eftersom det är en bastard kan han få heta så. Denounce this child. Söker de få folk att de försöker få påven att exkommunicera folk här. Otäcka saker. Min score här, det är hela ettens score, uppe i 6856. Det baseras då på prestige som mina härskare har samlat in. Pengar rullar in, det går bra. Kan jag bygga någonting vettigt? Barracks. Keep kanske. Måste jag välja någon gång i framtiden, kommer jag välja att behålla hertigdömet Uppland här. För de har mest slots för saker kan man säga. Eller? Ja, det är kanske rätt jämnt. Men jag tror ändå att det är bäst. Så baracker i Gripsholm är kanske ingen dum idé. Det ger mer heavy infantry och fler pikemen. Men här så skulle ett keep ge levy size plus 15% och garrison size plus 15%.
också möjligheten är att bygga ett nytt holding faktiskt. Fast bara en city eller ett tempel. Här är också möjligt att... Nej, det är för dyrt här. Okej. Okay. Skulle kunna bygga ett slott till här faktiskt. Det kommer kosta mig merparten av mitt guld, visserligen. Nej. Vad är jag för skattenivå egentligen på mina city levies normal? Om man kollar på mina vasaller här då. Tar jag inte ut någon skatt av mina? Det får vi ändra på. Han betalar till påven. Ja, de betalar ju lite i alla fall. Jag ska bygga en city här då. Det är ju inte så dyrt. Det gör vi. Kanske jag kan få lite skatteintäkter från den staden sen. Jag kan inte äga staden själv. Det är fel typ av holding om man är feudalherre. Kan bara äga slott och grevskap egentligen. Ja, hertigdömen och kungariken, men inte städer, inte kyrkor. You be banished. Du tror på älgen, den stora älgguden. Intressant. My wife Hildeberg just asked me if I'm having an affair with the Chisuasal of Norland. Her stone expression does not reveal whether she knows or is only guessing. Är det så? Ja, faktiskt. Det har jag tydligen. Ska jag spela det här? King Reed Cully är arg, avundsjuk, lat, stressad, men ändå temperate. Han är inte deceitful, han är inte honest heller. Han är envious, wrath. Ja. Jag tearfully confess and ask for forgiveness. Tycker hon inte om mig, va? Nej, unfaithful. Ja. Oh. Aj, aj, aj. Och du har min kärleksaffär med hertiginnan i Norrland upphört. Ack, ack, ack. Va? Duke Philip of Jämtland? A heretic? Du där. Men varför är du? Du är redan där. Du är rätt duktig faktiskt, min kära Court Chaplain. Fortsätt försöka kommentera de här dårarna. Det här går ju inte att hålla på. Ja. Så där ja. Castle Walls has been built in Tors. Hela det med mitt bonskap här ja. Vet inte om jag kommer att ha det här kvar sen. Så jag ska inte bygga så mycket mer på det just nu. Vad gör du? Du är och studerar teknologi, du samlar skatter, du tränar trupper och du fabricator claim där. Det är bra. Jag ser mina skatteintäkter här och fort level och levy size. Det är Gripson som Gripson har hårt till en stoppe. Titta här! My wife is pregnant. Kanske kan bli en arvinge. Eller ett barn i det här. På den här kungen också. Nu ska vi se här. Hur det här går. Nu är det... Kungen har ett rätt rejält övertag här nu. King Ågmund Illruler. Nu
seeks to kill Algot Ragnarsson. Okej. Okay. Min rival tydligen. Men hon tänker alltså döda sin bror. Ja, ah, det är därför vi är rivaler. Ja, hans fru är min kungens älskarina här. Intressant. Du får gärna lyckas i så fall med din plott. Tanken var ju att ta det här då, men jag vet inte. Jag ger mig hellre på Norge faktiskt. Potentiellt större hot på sikt. Factions, ja, har vi några sådana? Independence faction. Ja. Finland då. Mm. Den där nya hertigen i Finland är rädd kommer kunna bli ett problem. Nice. Requires education. Någon som är bra på intrig kanske. Ja, varför inte? En ny vasall här. Du dog, ja, du blev sjuk och dog helt enkelt. Inte helt ovanligt vid den här tiden. Och 1150. Du kan få en ny commander där. Ödesmättad musik får man säga just nu. Fast att den är speciellt mycket. Jag väntar som sagt på att de här ska... Ah, nu kommer kungen att klappa och ta hem det här. 90%. 99% in favor of King Ormond. Levy reinforcement. Bra. Vill ni göra slut på det här kriget nu eller? Lite fort. Så ska vi se vad jag kan göra. Kom igen. Finish him! Friendship? Nej, ingen friendship. People of Paris have progressed beyond our own technological level. Nu får jag lite technology points. Så pass mycket att jag kan investera i tech. Inte i culture, men i economy. Improved keeps är nog inte helt fel. Den tar vi så länge. We have a new heir! Oh, ni quick! This character is brighter than most! Plus 3 i alla abilities. Asta. Nanny. Sen är det minus penalty för female air. Inget tycker om mig för att jag är slothful. Alltså egentligen, den här kungen har inga vidare stats. Eller traits, kanske jag ska säga. Det kommer factions också. Ja, men du, hertigen i Finland, det där får faktiskt du ta hand om. Female, här ser ni till exempel då, female heir. Jag försökte peka på skärmen, ser inte ni, kanske? Female heir minus 10, opinion. Sånt är livet på 1100-talet.
The majority of the population has been converted to the Catholic faith. Excellent! Då är det bara det att du får gärna försöka konvertera. Jo, han är också katolik nu. Vad bra. Då kan vi gå vidare till en annan provins. Satakunda kanske. Så. Bit för bit. Och nu kommer den här hertigen då förhoppningsvis att tvinga sina vasaller att konvertera. Ja, alltså jag tänker inte göra någonting åt Österbotten. Det får den här kära hertigen ta itu med. Om man nu tycker att den är så jävla duktig. Jaha, nu dog den baron här. Died of poor health. Och då har jag för många titlar eller domäner. Det är det här baronskapet här jag skulle kunna ge bort till någon då. Men vem? Helst inte till någon som hatar mig. Han hatar mig. Han är ambitious och pretender and claimant to the kingdom of Sweden. Han ska inte få någonting. Och han hatar mig också. Nej, det är väl inte någon här direkt som känns. Ja, det är biskopen här, men det är. Då kan jag få bjuda in någon, tror jag. Invite noble to court. 49 guld! Jag ska se vad det blir för penalty på det här. Att ta för mycket domain. Påverkar det inte allt för mycket kommer jag nog hålla fast vid den här tills jag hittar någon som gillar mig. Kan jag byta fokus förresten? Kan jag nog. Han är stressed, vilket ger minus en health. Så man skulle kunna välja någonting som boostar upp hälsan lite. Exempelvis hunting. Eller family. Men hunting tror jag. Kindred Cully travels the realm, making friends and killing off God's creatures. Plus 2 martial och plus 1 health. Så. Det är väl en trevlig liten sysselsättning. Discovered a plot where Svein Gieseking seeks to kill Duke Ukko. Du är. Döda dig alltså. Kan du väl få göra. Jag tänker inte ingripa personligen i alla fall. Är vi på väg och ska slå ner det här raidersen nu kanske? Det är sånt en hettig får göra. Det är inte bara tjo och kim och inga annat. Dangerous factions. Prince Death for Sweden. Min bror. Baron of Osona. Han är. Jag skickade dig långt bort för att du inte skulle vara till något besvär. Han har inte heller några jättebra traits. Hur kan jag hantera den här factionen då? Ja, ah, den är farlig för att. Vår käre.
Och det går inte att muta heller. Du är ju alldeles för... Ja, det går, men det är svindyrt. Jag får nog skicka min chancellor, som för övrigt inte gillar mig. Men jag kan göra... Du är en... bättre chancellor. Och om jag gör dig till... chancellor kommer du gilla mig bättre. Eller? Inte det. Improve diplomatic relations med dig själv. Bitte. Den här hertigen i Bergslagen. Kommer inte leva länge till. Ny baron av min ett eller dynasti. Valdemar! Men är ni inte färdiga än? Det var ju på 99%. Fortfarande på 99%. Vad håller ni på med? Få slut på det här kriget nu så kanske... Nu var det billigare. Så måste vi ha med det här baronskapet. Det är ju för mycket negativ. Okej, det skulle komma någon björn. Jag gillar mig inte heller. Men du är åtminstone inte ambitiös. Så att, vet du vad? Jag ska få en titel. Nu gillar du mig. Ja, min fru är gravid igen. Kanske den här factionen blir lite svagare. City has finished construction in Åland. Och där har ni någon wrong type of holding. Den här staden måste jag också ge bort till någon. Som då blir borgmästare där. Men vem? Min kort är inte speciellt stor. Bjuder in en till, helt enkelt. Det är dyrt det här. Nu har jag inte sett vem, vad han skulle heta, men det måste vara han Gunnar här. Gunnar är ambitious, men som borgmästare så är det ett mindre problem. Varsågod. Ge mig skatter. Cursed infidels. Successful jihad för Abyssinia. Sund ger inga... Jo, just det, ser jag ju här i så fall. Ger väl inga intäkter än. Man har precis börjat sin bana. Ja, faktiskt ändå. Kan ni runda av det här inbördeskriget i Norge eller någon gång? Nope. Dismiss. For now. Vad har jag här? Biskop, stad. Stad, biskop. Castle fortifications. Ja, det var billigt, så varför inte.
tror inte jag kommer ha kvar Jökson på sikt visserligen, så... Gästekland. Varför ska jag bygga där för? Det var ju bara dumt. Nej. Keep här då. Jag skulle vilja ha feudal taxation. Men då kommer de gilla mig mindre. Det är redan lite sådär på gränsen till vad man vill ha. Du borde gilla mig mer nu. Fulfilled ambition plus 15. Ja, chancellor plus 15. Ja. My efforts to squeeze some extra taxes have met with resistance and the peasants are arming themselves. I fear we might have a revolt on our hands here soon. I Sigtuna Sörmland. These troublesome peasants gets high taxes, following effects, local revolt risk plus 5%. I Sörmland. Då borde jag nog skicka min marshal. Suppress revolt. Så. Ja. Ah. Nu är kriget slut. Och du sitter i finkan. Då är frågan. Declare war, claim viken för mig själv. Det är fullt görligt. Jag ska bara kolla vad du... Just det, han är ute på ön här, va? Vad har du för... Du har... 4000 man ungefär. Det borde jag klara av. Så, okej. Okay. Jag vill ha viken. Det här. Bohuslän kan man väl säga, kanske. Nu är krig med Norge. Nu är det krig. Nu får vi raisa alla våra trupper. Mycket vi bara kan. Samla dem här i Uppland till exempel. Fort som fan. Öl av någonting. En eländsk öl kallar han in. Ja, jag har väl... Cannot call into war, cannot call into war, cannot call into war. Vi ska snart runda av det här avsnittet. Så vi ser hur det går i kriget nästa gång. Jag ska bara samla ihop mina trupper här i Uppland så att det är fixat och färdigt. Ah, titta här! You have a new heir. If your character dies now, you will play as Arne Rydkullisson. Han är då tyvärr inte quick som sin syra. Men män går först här i... Här är vi nog för långt. Så. Ah, fulfill an ambition. Det händer mycket här nu på slutet.
Mycket, mycket indeed. Duke Östern av Bergslagen has inherited Duchy of Bergslagen and other titles from Duke Estradio Whisperer. Ah, den dog där till slut. Natural death. Och här börjar vi då få problem för att hans arvinge är hertigen av Jämtland. Du är kättare. Vi kan inte göra när det är krig nu. Kan få problem här med en dubbelhattig framöver. Men det kommer vi nog hantera på bästa sätt. Nej, jag kommer nog hålla på pengarna ett tag nu. Holding in Värmland is under siege. Vi traskar väl dit. Ta med det dig också. Mumu. He's calling. Han har bjudit in King Brockan the Mad. I Mumu. Ännu en eländsk småkung eller öl. Ja, det var kul om jag också kunde kalla in lite allierade, men det kan jag ju inte. Av någon anledning. Running away, eh? Där. I alla fall. Krig med Norge. För hertigdömet, eller grevskapet Viken. Men till nästa gång. Ha det så bra. Och glöm inte att Öppet husgruppen finns här på YouTube, vi finns på Facebook, vi finns på Twitter, vi finns på monsterworld.se. Vi finns i verkligheten. Det var allt för mig. Tack. Hej.